Hallå, hallå, The Jinx, och välkomna till lite speedrunners med mig, The Jinx. Och Skoffet har vi med oss idag också. Ja, hej. Och mitt alter ego, The Jinx. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Du är till och med anammat mitt... The Jinx. The Jinx. Vi tänkte spela lite speedrunners här ikväll. Först en till tre, ska vi ta det eller? Oj, oj, det, ja. Ja, jo. Nu råkar jag väl byta bana. Där, så, hopp. Ja. Men nu försvann allihopa. Nej. Ja. Längst upp till där. Vad är... Nej, vänta. Så. Där. Där. Aha. Då kör vi. Go. Är du med? Klara, färdiga, gå. Må bäste gutt vinna. Hoppas du hittar rätt knappar. Nej, vem? Ja, där. Jag har testat det här en gång. Och jag leder. Nej, jag ledde. Vilken hoppar du på? Ja, en kryss. Kryss? Ja, den var det att springa sig in här. Oh, fuck. Fuck. Oh, nej! Oh, hallå, hallå! Det är snabba ryck här. Ja. Först en till tre sa vi, va? Jag kan fortfarande hoppa. Hejdå! Du verkligen lever in dig i... Nej! Nej, men sluta! Skoffet? Ja? Lägg av. Vadå? Nu hänger jag inte med. Det var du som inte hängde med, menar jag. Vad var det? Oh! Jag leder! Au! Oj! Och du fick den borren! Nej! Och där åker ut. Nej! Ja, jag klarar mig, klarar mig. Vem var det som åkte ut där? Ja, jag kan ju fortfarande inte hoppa. Nej! Det var någon mer som åkte ut där, tror jag. Skoffet leder. Ja, jag leder. Herregud. Kom igen, Jönx. Visa att jag har hittat hoppknappen. Det är sända. Jag har hittat hoppknappen. Tjup. Och down we go. Vem är hajen? Vem var det? Jag är hajen. Du är hajen. Är det haj? Ja, just det. Eller? Ja, jag är hajen. Åh, det där var klantigt. Kom igen då. Ah! Nej! Ja, du lämnade den till mig som jag gick på. Gjorde det? Ja. Är du ute igen, Jönx? Ja, det är inte så lätt. Jag har precis hittat hoppknappen. Det är inte alltid lätt första gången, vet du. Det är stora framsteg. Aj! Det där var taktiskt. Aj, som fan vad jag bet mig i läppen. Ja, det är rätt åt dig. Nej. Oj, förlåt! Nej! Nej, hoppa då! Spring! Jag tror att det min hoppknapp. Den hoppar ju rätt lågt. Nej! Nej, fel! Du, nej! Nej! Så ja. Hoho! Vad står det nu då? Är det två lika eller? Ja. Det fuskar, jag ser ingenting framför mig. Är det okej? Du springer ju bild. Au! Nej, åt fel håll. Jag hjälpte dig. Det kan du ha. Aj! Vem var det som sprang framför det? Vem är du? Nej! Åh, irriterande! Nej! Nej! Who's your daddy?
1-0. 0. Ja. Nästa bana. Ja, jag tänker det bästa av tre. Ja, bästa av tre så, ja. Ja, okej. Okay. Ja. Jag trodde eller först inte tre eller någonting. Ja. Du har ju kört den här banan förut, det har inte jag gjort. Nej, det är bara att springa. Och jag tittar på fel gubbe. Jag tittar fortfarande på fel gubbe, jag är svart, jag är ute. Jag tittar på blåa. Det är inte bra. Nej. Nej, vad gör jag? Ja, det undrar jag med. Nej, det är inte ditåt. Aj! Mm. Åkte du ut, Skoffer? Kom ihåg nu, Skoffer. Svart är jag. Får jag vara med, eller? Nej! Är det bara jag, eller känns det som om man spelar utan krymper hela tiden? Ja, den gör ju det ju längre tiden går. Nu så, Oj, nu är det jättesmalt här. Och du har en krok med. Krok? Ja. Jag vet inte hur man använder den. Skit i det. Nej! Va, nej! Vad är det? Hoppa. Ska vi häråt? Nej, vad fan? Tappa dig. Oj, nej! Nej, vad gör jag nu? Nej, men för fan! Vad hände där? Nej, vad gör jag? Nej, men... Vad fan? Jag kom in i menyn och råkade... Nej! Är ni igång och spelar fortfarande? Ja. Vad fan? Men bjud in mig igen då. Står inte du med? Nej men vänta. Vänta. Nej. Options. Varför gick du edit controls. Cancel. Graphic. Vad fan håller jag på med? Bjud in mig. Jag vet inte. Ja, så fort vi kan. Det är jättespännande ju. Nu har vi chans. Jag kan göra så här kanske. Delta. Så, nej. Jo, kanske. Så, in-game. Hur går det för er? Jo, det går jättebra för båda. Jag leder, men jag är hack ihjäl. Jag kom in i menyn och råkade ändra om alla mina, vad heter det? Keybindings. Och klickade ut. Du tyckte på... Ja. Det är inte så bra. Nej. Nu. Jag är med. Nej, helvete. Vad står det? Flixo 1. Aj, som fan. Vem vinner? Ja, du, det är... Jag leder i alla fall. Ja. Så är det. Men, jag vet inte om det är något slut. Nej, varför alltid där nere för? Oh! Det är riktigt nära nu. Mm. Nej. Vem är det som... Oh, någon har bombar. Någon måste skjuta iväg den nu. Ah, ja. Fuck. Nej! Aj, shit. Vem? Det är skoffet. Exploderar du nu, eller? Nej, jag har ingenting att ha dig. Vad händer där? Jag vet inte. Ingen aning. Nu börjar det minska i storlek här igen. Nu kommer det in någon annan här också. Ja, jag ser det. Mm. Ah, fuck. Nej. Ah. Där, äntligen. Ja. Det var en väldigt hetsig omgång. Det var bara det. Det är någon annan med också här. Ja, det var ändå vet jag inte om det är någon vi känner eller. Nej. Hallå. Kom igen då, spring då. Det är någon duktig. Nej, det är du som är röd nu. Nej, jag är... Det är den som leder i alla fall. Nej. Det är jag. Au! Fasa. Hoppar du ut? Det är bra.
Sådär. Kan den ha? Nej! Där kommer jag fatt. Jag hoppar in i katten. Nej, jag sköt på mig själv. Jag var för trångt ute där. Då rullerar vi igen. Okej, det är Jinx. Det kliar nästan. Ja, men ta lite tid och kliar du. Nej, förresten, Jinx. Nej, jag vet inte. Jag vet inte vem jag hejar på just nu. Inte katten i alla fall. Vem? Ja, du har ju ett poäng. Nej, du har ingen poäng. Jinx har ingen poäng. Nej. Nej! Åh, nära var. Vem var det där nu då? Nej. Börja strångt alltså. Vad är det där? Så kan man också. Där. Au! Alla med? Ja, där då. Ja, alla är fortfarande med här. Men det är knappt. Nej! Continue! Nej! Jag hade inte tryckt på fel knapp! Åh, jag gick ur jag också. Irriterande. Åkte du också ut, eller? Ja, det är, knapparna är för tajta, alltså. Ja. Aj! Oh yeah! The Jinx! The Jinx! The man with the Jinx! The Jinx! Och jag kan... Nej! Kattjävel! Hur kom du med igen? Du... Jag får inte välja join den här gången. På åkte du ut helt i spelet, eller? Ja, Fan. Nej! Nej. Nej! Nej! Oj. Kattjävel. Nej! Där, friends, kan jag gå in så på något sätt? Nej. Fast det blir ju inte så jämnt nu när den är med. Nej, det är... Vi kör väl vinnaren här då. Kanske. Nej. Tusan. Jag kan inte delta. Kan starta spel. Tråkigt. Jag vill vara med. Katten då. Nej. Det är någonting med kontrollerna som gör att man kommer emot och råkar gå ur. Är det bara katten jag nu eller? Ja, det är det. Nej, det är så jämnt. Fasen. Nej. Varför gjorde jag så för? Nej. Det där går. Vilket mög. Men det var ju skitkul. Ingen vann. Ska vi ta en banan till? Vågar jag kommer in i spelet igen? Ja. Eller in i... Rätt spel, helt enkelt. Kan jag så här då? Om jag bjuder in... Nej. Det står att du spelar Speedrunners. Och jag kan inte bjuda in dig så... Om vi gör så här då. Jag stänger ner Speedrunners då. För jag borde kunna joina också, tycker jag. Vi gör så här att vi gör så. Och sen gör vi en... Multiplayer custom map. Join. Dut. Och nu kan jag nu kunde jag välja delta helt plötsligt. Vad är det? Så. Så är det någon skillnad på de olika gubbarna man kan köra med eller? Nej, det är bara utseendet. Okej. Okay.
Fick inte du vara med nu? Jag är ensam nu. Så då? Ja, nu. Så. Frågan är om man ska plocka bort. Eller man ska göra en bot på den. Om du ska plocka bort den eller göra en... Lägga till en bot på den fjärde spelaren. Du kan inte låsa sista slottet. Nej, det går ju inte det. Ah, skitsamma. Kör på. Men, ja. Tar vi tredje bilden. Ja, nu är jag röd gubbe. Mm. Jag glömde välja. Ska vi köra den som vinner denna vinner? Ja, det får väl bli så. Mm. Och jag är den där röda med stort huvud. Aj! Ah, där var jag. Ja, precis. Jag tänker detsamma. Åh, oh, jävlar vad jag flög. Den knappen ska jag inte trycka på. Aj! Och så kommer det hoppet. Alltså, nej. Och du? Skoffet. Den var avancerad. Du, den där. Oj. Det var en lång skott. Den var bra. Men det var inte så bra däremot. Ah. Nej. Tusen. Nej du. Nej. Oh. Nej. Oh. Vad gjorde du nu för spann innan? Trimmade du dig eller? Jag tränade lite. Och vi skulle ner. Ah, fasen. Alltså, nu gick det inte så bra. Kan du ha. Ah! Kunde ha fått runnit tre raka där. Det hade varit så trevligt. Är det bara... The Junks och jag nu? Nu är det vi två. Inte länge till. Nej! Vi är på väg åt det här, okej. Okay. Aj. Du, pio, pio. Nej! Vad fasen? Jag är så för. Hörni? Ja? Vänta lite. Vill du något? Vänta lite. Aj. Nej! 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 Nej, jag kommer inte upp! Stänker nej, vi? Nu är det kört. Så irriterande. Tusan. Nu. Mm. Vad fan som hände där? Ja. Det här var inte så bra. Där kommer jag inte upp igen. And the winner is the Jinx. Det är den enda som har spelat där förut. Men visst, grattis. Tack för att ni ville vara med. Ja, tack själv. Så hörs vi nästa gång. Jo. Hejdå. Hallå. Hejdå.